är lite olika, tror jag. Sorry. Lite olika. Ja. Another day in paradise. Wow, jag kommer ner. Det ser ju fantastiskt ut. Det som är nu kanske är lite kallt, men vi skyller på dig. Ja, jag tar på mig det. Jag tror jag lyckades... Som jag var ute hade jag bara ställt mig på toppen av gruset. Typ. Mm, ja. Det är ju bara 500 meter från stan. Mm. Gnola på lite. Vad sa du? Gnola på? Mm. Vad är... Man går ut och gnola lite. Vad är det för någonting? Man går ut och nynna lite för sig. Ni, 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 ni. Flagga alla som är före. Cheating! Ja. Det här är bilen, kan man? Ja, det ligger där. Perfekt. Nu lämnar du över ansvaret om att bestämma vad ni ska laga för henne. Ja, vi är ju i norra Italien. I Veneto-regionen, mellan Verona och Venedig. Och imorgon så väntar det första gravel-VM någonsin då. Som jag ska köra och representera Sverige. Så
Så det är vad som väntar och det är därför vi är här. Och just nu så är vi där vi har bott de senaste dagarna. Lite avskilt uppe bland vinrankorna. Men det är väldigt skönt att ha fått komma undan lite. Det räckte nästan det vi fick gå igår när vi var och hämtade nummerlappar och fixade all akkreditering vid målområdet. Och det är mycket man ska hälsa och prata och allting. Och det är underbart att ha det också, men det är väldigt härligt att få komma hit och koppla av lite. Och idag har det varit mellan 25 och 30 grader varmt och i solen så blir det väldigt gassande. Men imorgon verkar det bli kallare, alltså strax under 20 grader. Och det hade ju varit väldigt skönt, för att köra 19,5 mil som vi ska göra i den här gassande solen hade varit... Det hade tagit på krafterna, kan man säga. Bara det då. Och sen så också det här att man kör på grus och alla stigar och sånt, så blir det... Dels får man liksom inte den fläktande fartvinden på samma sätt eftersom det går långsammare. Men så blir det gärna lite tryckande också på sina ställen längs en sån här bana. Så det är väldigt skönt att det ser ut att bli lite svalare. Ja, jag körde banan i onsdags, egentligen hela banan. Men eftersom vi ska köra ett avslutningsvarv två gånger så behövde jag bara köra ett varv då naturligtvis. För det är ju onödigt att reka det kanske två gånger när man redan har cyklat i 6 timmar. Så jag har bra koll på hela banan egentligen. Och de svåraste partierna kommer väl egentligen inom de första 25 kilometerna. Så det är väl där mycket tävling kommer sätta sig. Men sen så har vi en transport på nästan över 100 kilometer. Där det är väldigt, väldigt lättåkt. Där det egentligen inte är några svårigheter överhuvudtaget. Utan det kommer vara mer utav en transport. In tills vi börjar närma oss avslutningsvarvet i Citadella. Där det börjar igen med lite single tracks och lite mer tekniska partier. Och sen så avslutningsvarvet är... förhållandevis mycket asfalt, men det finns definitivt partier som är väldigt krävande. Dels mycket sten och ett långt parti single track. Och snacket innan jag kom ner och rekade var ju att ja, men det är väldigt lätt åkt, och det är det ju. Det är ju alltså backarna som är, ja, alltså de är rätt branta och så, men de är inte så långa. Och det kommer antagligen gå så fort så att man behöver inte tänka på att man behöver någon superlätt utväxling för att klara dem då. Så där kör jag bara 46 fram och så har jag 11-28 bak. Men så har jag det här classified-systemet också då. Där vi har en framväxel då i baknavet. Så jag har som stor och liten klinga fast jag har det i baknavet då. Så att det kommer göra att jag kommer ha växlar för allt egentligen. Men sen så däcksvalet där då var det ju kanske så här att man hade tankar på att köra som ett brett landsvägsdäck då, utefter vad man hade hört att banan, hur den skulle vara innan då. Men efter att ha sett hur slagig banan var på sina ställen och hur aggressiva och vassa stenarna var på sina ställen både uppför och utför, Så kommer jag köra samma setup som jag alltid har gjort, och det är ett par relativt släta 40 mm däck egentligen. Och kommer väl satsa på någonstans 2,8-2,9 bar i dem, så man får lite komfort. Man kommer bara sitta och ångra sig på de stötiga partierna om man går för smala däck och för hårt tryck. Så jag tror stenhårt på den setupen med 40 mm och lite lägre tryck där. Definitivt. Så att mina förhoppningar är väl bara att man kommer över första backen egentligen i en position och en grupp som man känner att men det här tävlingen inte är över. För det finns ju sen väldigt, väldigt mycket tävling kvar. Att eventuellt reparera en lite sämre placering. Och ser man till att sätta energi och allting under vägens gång så tror jag att det är många som kommer att ha spänt bågen lite väl hårt och inte riktigt ha respekten för att det är liksom inte som ett landsvägsrace att man bara kan glida med stundtals, utan här kommer man nog behöva bita i bara för att sitta med en grupp egentligen. Och då är det många som kommer missa det här med energin och kanske ta sig lite vatten över huvudet och sitta i en grupp som de inte mäkta med, och när de väl parkerar sen
efter 4 timmar eller någonting så tror jag att om man har gjort det rätt så har man en liten edge där. Och förhoppningsvis så kan man ju vara med och köra om en skaplig placering i alla fall. Absolut. Mm. Mm. Det är din. Jag kan fick ett kreditkort och grejer. Ja, precis. Oj. Chippet har varit med förr i alla fall. Väl använt. Kan man inte liksom så här bara bemörda sig och bara göra rent chippet? Ja, det är underbart. I startfältet eller startfållan liksom, är det först i kvant typ eller? Ja, ja, exakt. Du vet vart du kommer stå. Ja, jag vill inte stå för långt bak, jag vet inte, jag kör. Så du brukar vara bra på att leta dig fram på något jävla. Ja, men problemet är här, du vet, starten är och sen så är det platt i typ 100 meter. Sen ja. Så börjar första backen. Jaha, liksom. Vad fan. Kul alltså. Men, ja. Det är nice. Så. Så blir det perfekt. Att vi skulle mötas upp typ i startområdet 9:15 och byta lite flaskor och... Och det är mycket värre när man står och langar än när man cyklar själv. Nu är det stressen. Ja, när man vet att den här langen måste sitta och när man står och langar, det är fan riktigt. Ja, och de tar 3 tror jag. Ja, men de står ju på 46 och sen står ni på 80. De tar inte den där emellan, måste de göra. Det här är liksom inte så mycket läskigt. Vi har lagt in det på min cykellista och så bara kom den här igår när jag kör en intervall. Jag bara, okej. Men det går att applicera på så jävla. Automaten jag såg där nu. Alltså, tror du ska... Nej, vi ska kolla vad som står här. Ja. Har du med någon hjälp här? Mitt kommer starta ju längst bort på VM, fast han har en massa landsvägsväg. Ja, exakt. För det är inte samma grej. Nu vill jag bara starta. Så här, nej, men alltså, man, det är klart att man vill att det ska gå bra, liksom. Det är ju det man vill, men samtidigt så kan man ju inte trolla mot motståndet heller, liksom.
Man ska ha det med sig att det är några som fan har att åka med. Liksom. Det ska vara landsväg, det ska vara cykelkross, det ska vara MTB, det ska vara gravel. Alltså, förstår ni? Så att jag vet inte hur de riktigt... Fan, det kommer bli tufft. Ja. Framförallt om risken är att i alla fall Erik kommer jävligt långt ner i sidningen. Har ni sett någon lista över det? Nej, det blir någon överraskning. Ja. Men de går ju... Nej. Ja, de går ju på allt möjligt verkligen. Ja. Sen har vi Carolina som står som en tredje reserv. Om det visar sig. Ja. Men det är ju klockrent. Ja. Jag skulle gärna vilja sitta upp och bara kolla backen där, men jag tror att jag har koll på det jag behöver ha koll på nu. Popozzato, sapevamo che tutti gli ingredienti sul tavolo erano quelli giusti per... I don't know what to expect. I can expect it's gonna be hard because 190 kilometers on gravel, a little bit up and down, technical parts that it's gonna be hard. You choose. Hello and welcome to the UCI 2022 Gravel World Championships here from Vincenzo in Veneto in Italy. My name's Matt Payne. I'm going to be bringing you all the action on this day two of some great competition. The conditions at our race start slightly cooler than yesterday, but the wind slightly stronger coming from the northeast. About to take that start. Who's going to get that fast start out and away? You can see the roads quickly clipping in. Peter Sagan takes a little bit of a look down. Maybe didn't hit that quite as smoothly as he would have hoped as the big pack, 140 riders head out and away. And as they go along outside the rail lines, that snake compresses itself around those turns. Is anybody going to put in an early push for glory? We have to see our little bridge over the top of the railway tunnel, that little bit of a chicane in and around. And a lot of the riders won't be used to going straight into a climb like this, because this is the first kick up. You see the wall on your left-hand side, so it turns in to the porticoes and in between those road bars to go. Porticoes on our left, the riders right, that amazing corner going up with the vaulted ceilings underneath, running right from the base of the hill right to the top, and the riders spread across the road. Now, where it's lighter, that is the smaller gravel at the edges. There's more dirt and debris. You can see the spectators packing the edges as they come up this raised roadway. It maintains a steady gradient right to the top. It's absolutely stunning, but at the moment, the riders are focusing on the wheels of the riders in front and heading them up at the moment, you can see. And it is going to be Kurt Nielsen leading out. Magnus Kurt Nielsen, a man known for his attacking aggressive style. He goes up from the gun, but look at the number of blue jerseys there from the Italian squad. Rickard ringde alldeles nyss och berättade att det var någon som hade kört in i hans bakväxel. Så att han var tvingad att bryta. Så att nu försöker vi ta oss ut härifrån. Och det står verkligen still. Så ska vi se om vi kan hitta honom. Han står i en botten av en backe. Vi har fått koordinater i alla fall. Så jag tänker att förutsättningarna för att hitta honom är i alla fall goda. Men ja, sjukt tråkigt såklart. Men det är också, det är sånt som händer. Det är ju en del av
en del av sporten också. Men det är baksidan med det, att ibland tar det slut alldeles för fort liksom. Men som tur är så har vi inte skadat sig, så att det, man får vara glad för det. Också en svensk. Äntligen. Perfekt. Inte perfekt. Det har varit så jävla mycket förberedelser och det har varit, man har involverat så mycket folk och pengar och allting och så bara, jaha, man fick tävla i en halvtimme liksom. Man bara, vad fan är det, skämt eller? Ja, det är så, vad fan händer? Sätt, liksom. Men, vad ska man göra? Så, men då... Gruppen som jag satt i, den var skitstor liksom. Så att jag bara, ja men det, jag hinner att lösa det, det är inga problem. Och så stannar jag och så tittar jag ner och så bara, jaha, det var inte bakhjulet den här italienaren hängde på, utan det var min framväxel eller bakväxel som han bara hade kört av liksom. Ja, och då är det så här, man kan inte göra någonting där. Man har ju inte med sig växeln och extra effekter. Nej. Så att då... That's it. Men vissa vurpar aldrig och vissa kör inte sönder och gör det. Men det är bara det att man ser ju oftast bara när det går bra. Liksom. När det går bra. Man ser inte det här när det går åt helvete. Sen är det väl så här, och då ser man ju bara när det går åt helvete. Alltså man glömmer ju så fort liksom. Alltså så här... Det är ju ingen som kommer ihåg att du bröt någonting i början av säsongen i år. Alltså det har ju fått... Jag kommer inte ihåg det. Du minns inte heller det. Du har ingen aning att det är ändå. Att de man satt med när man blev påkörd, alla de sitter ju här liksom. Så att, ja. So much stuff. Scusa la pista, ha vinto tutti i mondiali che poteva vincere con atleta, davvero, fuori dal comune, unica al mondo in questo con Ferran Prevot. Ja, dagen då. Som ni har märkt så var det ju fullt ladd för att liksom göra något bra idag naturligtvis.
men jag tyckte att uppladdningen fram tills idag har varit perfekt, som vi har gått igenom. Jag hade en relativt bra känsla i morse också när vi gick upp och käkade frukost och gjorde alla förberedelser. Och vi kom iväg bra och det var inga konstigheter när vi kom till start. Och, ja, men allting som man vill ska gå rätt gick rätt i morse. Eller det var ingenting som gick fel egentligen. Och det var väl naturligtvis en rätt så, vad ska man säga, nervös känsla och stämning inför start när vi väl kom på plats. För alla visste ju att starten skulle vara väldigt viktig och väldigt hård naturligtvis med tanke på backen där som vi startade upp i. Och så väldigt teknisk utförkörning. Men efter att ha rekat starten en gång till och ja, fått lite känsla för hur backen kanske känns i liksom, ja, men med spårval och ja, men hur hård den verkligen skulle kunna bli, så kändes det ändå, ja, men hanterbart. Och med en tanke i bakhuvudet att det är långt kvar efter att båda backarna avslutade och avklarade, så tänkte jag att ja, men det är bara att ge så mycket man har och sen så på toppen så får man bara ladda fullt ut för sen för att reparera eventuellt att man har tappat någonting upp för dem. Och när starten går så är det är ju bland det mest hektiska jag har varit med om i alla fall. Och det går ju stenhårt upp i backen. Och det handlar ju bara om att försöka ta sig upp så fort som möjligt och egentligen överleva. För vi kommer upp på asfalten och sen svänger vi upp i ett grusparti som är väldigt löst och spårigt. Och där handlar det egentligen bara om att försöka få så mycket grepp som möjligt och ge den så hårt det bara går. Och jag tycker jag kommer upp i nästa asfaltsparti som fortsätter lika brant. Ja, men i en skaplig position ändå. Och känner ändå att jag kan plocka placeringar upp där. Så att backen gick ju förhållandevis okej ändå. Och så kommer vi upp på toppen och ser ju serpentiner ut för på stigen. Och där kan jag lova att det är fullskaligt krig, alltså där vurpar folk och folk genar genom skogen i serpentinerna och ja, där, men alla vet ju att en bra position ner på platten är oerhört viktig för att man inte ska behöva lägga jättemycket energi på att täppa eventuella luckor och kanske hamna bakom i en grupp som sedan inte ser fronten på tävlingen igen då. Men jag kommer ner där och efter ett par kilometer på platten så sitter jag i andra gruppen, en rätt så stor grupp. Och så tittar jag mig omkring lite och ser ju många rätt stora namn med där. Så att jag känner ändå att ja, men det här är, naturligtvis jag sitter inte i första gruppen, men vi har ändå dem inom synhåll. Så det handlar om bara några liksom, tiotals sekunder upp till dem. Och jag sitter med folk som definitivt vill och kan stänga den här luckan sen när det väl behövs. Och sen så in på den första riktiga smala stigen så har jag en bra position i den här andra gruppen. Och där är det single track, smalt, lite upp och ner och rätt så stenigt. Så där handlar det egentligen bara om att försöka bibehålla den positionen man har. Och inte göra några misstag. Inte punktera eller köra sönder någonting. Och jag tycker ändå att för min egna del så klarar jag den uppgiften bra. Jag punkterar inte och jag kraschar inte och jag körde inte sönder någonting. Men den här personen bakom mig då löste det kanske inte lika bra då. Utan han missar ett parti med lite sten. Och lyckas ju sätta sitt framhjul i min bakväxel. Och där var det ju många som tappade kedjan, så att jag tänkte att ja, men för min kedja bara flög åt alla håll och kanter där. Så jag bara, ja, men jag tappar väl bara kedjan som andra, så jag stannar till snabbt och lägger på den igen bara, tänker jag. Och så är det bara fullt ställd mot nästa backe. Men när jag väl stannar till där så ser jag ju att växelörat är helt av och där inser jag ju att dagen är över. Så att jag kom bara 10 km in i racet egentligen innan det var över.
Och vi snackade om det här i bilen sen när jag blev upplockad utav er er som supportar, att jag vet inte, alltså, eftersom jag inte själv har gjort någonting fel eller jag har gjort något misstag eller missat någonting med uppladdning eller missat någonting med form eller något sånt här som har legat på mig, så blev jag liksom, ja, jag vet inte vad jag ska känna riktigt. För det blir mer utav en, jag vet inte, det är bara tomt liksom. Bara hopp, ja det var det. Och ja, det kommer ju naturligtvis krävas ett tag att man smälter det här, för att det har ju varit en väldigt stor uppladdning rent mentalt, fysiskt, men även liksom, vad ska man säga, organisationsmässigt och ekonomiskt, att ta sig hit och göra det på det här sättet och känna då liksom att man ändå egentligen klarar av de svåra partierna på banan på ett bra sätt, och att en sån här sak ska förstöra chanserna till att göra en bra tävling, det är ju jävligt tråkigt. Men ja, det är precis som att bryta armen som jag gjorde i våras, så är det här en del av sporten och det går inte att göra någonting åt det. Och som sagt, det var inte någonting som jag kunde styra över, så att med facit i hand så är det jävligt tråkigt, men ja, det är så cykel är. Ibland går det bra och så ibland går det skit, och idag gick det skit. Så att ja, nej, men jag, någonstans så kommer jag ju bara vara glad att jag fick ihop det här överhuvudtaget, och att jag ändå känner att, men det vi som grupp här nere gjorde ihop dagarna innan var exakt det jag behövde. Och vi fick till det exakt så som jag ville. Och ja, det är ett recept som man bara kan ta med sig till nästa år. För hit vill jag igen. Och med tanke på att man såg och tittade på tävlingen sen och de man var med gjorde ett väldigt bra race, så var det liksom inte att man satt fel positionsmässigt som hade förstört ett bra resultat, utan det hade ju varit andra saker i sådana fall, så att någonting rätt gjorde man ändå idag. Så att jag, ja, ledsen och besviken över att det blev som det blev, men väldigt glad och tacksam över den delen av resan som har lett fram tills det ögonblicket. Och jag hoppas att det är någonting som kan någonstans, ja, det ger mig mycket energi att vi har varit här och dagarna som har lett upp till det här och hela grejen med att tävla på grus. Så jag hoppas någonstans att det kan inspirera och ge andra motivation att göra något liknande. För det är, ja, jag är inte färdig med det här, så att until next time så får vi bara hoppas att det blir mer tur och lycka den gången, helt enkelt.